välkomna till kanalen Diesel-Linus. Det är faktiskt jag som är Linus. Idag ska vi se vad jag ska hitta på för tokigheter. Diesel-Linus, ditt original på YouTube. Häng med. Här luktar det bensin. Välkomna till dagens video, kvällens video. Ni vet, det här är min grolle med lasten. Det finns ju mycket om den. Vi inväntar Britta också. Nu luktar det väldigt mycket bensin här, för han som körde in den här igår, han hade inte stängt av soppakran. Och om någon anledning så har det läckt ut lite där då. Varför har jag den här inne med snöplogen bak? Jo, för att det är alltid så här att man tänker att det är långt i vintern va? Jag ska fixa och kolla läckage på plogen och där sen fixa en sprinter uppe. Det tar jag framöver här. Ja, alltså det var min tanke. Vi ska se mig. Det var en bra tanke. Jag ska bara stänga dörren. Så. Det var en fin tanke. Problemet var bara att det var lite sent. Jag tog in den igår. Kom på det här igår. Så vi ska titta faktiskt. Britta kommer att hjälpa oss att filma så här. Vi ska kolla på varför läcker kolven. För den pissar. Så ska vi kolla över lite vätskor. Tror jag. Kolla lampor. Jag vet att motorn är schysst. Bakaxeln ser ut som grädde. Den är bytt. Det är inte mycket jag åt här. Så en gång brukar det bli så. Vi ska bara se över allting egentligen. Så ni får hänga med helt enkelt. Vi börjar väl med kolven där bak. För det är ju kolven och sen ska vi göra. Vi gör nog en sprint av den här krokiga bulten bara. Häng med. Tappar jag sprinten ner här på lyften. Den hittar vi då. Ja, det behöver vi göra. Hej som Hasse, vi hittar igen den. Så. Jag tar det andra kolven så får vi titta vad som har hänt. Ja. Jag vet ju att det pissar duktigt. Det blir en rand. Och det vill vi inte ha. Nej. Så här är kolven. Och jag ser direkt. Jag ser direkt. Och jag vet direkt nu när jag ser det vad som är felet på hela grejset. Berätta. Jo, jag ser ju att det här är löst här. Jaha. Och det här är löst, ser du det? Ja, visst. Problemet är att de här slangarna är lite för korta. Så när jag hissar ner fullt och det skjuts, då sliter det i för den här sitter för högt. Okay. Frågan är om man kan släppa den där bulten och bara vrida ner lite så att det sitter mer där fästet. Ja, det kan man skriva ner. Ja. Jag frågar om. Ja. Kanske. Vi kommer ju inte lägga på några kedjor nu. Nej. Har jag inte tänkt i alla fall. Nej. Du får sluta trampa på min hink där. Vad är det film försöker du klättra ner i hinken? Ja. Man får hålla undan här. Ja. Kanske rinner lite här. Där ser jag när gängen är sån här paj. Då får svetsa fast den där bara. Mer noggrant än så är det inte. Nej, det är det inte. Den är hel. Man ska inte dra gängtejp på det här egentligen, men vi kanske ska göra det. Testa. Så vi får väl hoppas, om det här nu går i lås, då ska vi ploga rent här ute. Men vi kommer inte sätta på kedjor, och jag vet inte om jag måste ta den diskussionen. Ska jag ta lite snabbt? Ja, gör det. Snön brukar ofta smälta bort, vilket gör att kedjorna, det är jättebra med kedjor, men jag, så länge inte jag kör fast, då behöver inte jag ha kedjor. Och vi plogade, jag har plogat förra året utan kedjor, det går ganska bra utan kedjor med den här. Om man tänker sig för, i och med att jag har lastan och petar loss mig på. Lite för lite va. Så att jag kör utan kedjor tills jag behöver kedjor. För vi har ju den andra grollen på det andra stället. Ja. Diesel. Den är ju kedjor på direkt. För det går inte där nere alltså. Förhållandena är ju lite andra också. Ja, det är ju 7-8 km grusväg. Nu blindar jag den där runt bara så här. Det spelar inte så stor roll. Han kommer inte upp. Så det går liksom inte på grusväg när man ska sitta och mosa då. En 7-8 km grusväg. Då funkar det inte med utan kedjor. Och jag har aldrig
Alltså det här är också så här, de kommer ju... Jag har aldrig varit fan av piggkätting. Jag tycker det är överreklamerat när man plågar vägar. Jag tycker vanliga länkkättningar går jäkligt bra. Har man lite snurr på så, och det har man oftast. Ni ser. Nu är det inte jätte... Nu är inte plogen... Han är nästan fullt upphissad. Ja. Frågan om vi skulle försöka hissa ner den. Vi kan väl lyfta du och jag, så sparkar vi undan pallbockarna. Ja, det kan vi göra. Mm. Det är kameran där så får se när vi lyfter. Och sparkar vi. Och så här foten. Titta, det här är ju väldigt, väldigt, väldigt spänt att se. Om den här nu går fullt däråt, åt dig, ja. Då blir den här väldigt, väldigt spänd. Nu sitter den inte ens i, den kommer bli ännu mer spänd. Ja. Jag tänker att visst, man kan byta slangar, så är det precis. Mm. Tror inte du att vi ska försöka flytta det här fästet lite? Det kommer se fulare ut, men vad gör det? För vi har inga andra sådana slangar. Nej. Nej. Ja, då har jag, de är 2 meter långa. Ja, då blir det ju tvärtom. Och där kan jag tycka att då blir det ju jättedumt att ha inte det här. Och det är uttaget, det jag brukar tippa kärran där inne. Fast fultippa lite. Mm. Det där, jag tror inte det är någon fara här så. Nej. Ja, det skulle ju vara om kedjan går i. Behöver någon distans ut då, eller från... Nej, det är kedjan slår i, men då slår ju den där lysa också. Så. Ja. Så det vill jag märka på att dra på hål där. Mm. Sen är det lite så att... Den här trakten, jag kallar ju den här trakten för Frulankungen. För att den är ju inte så vackert. Men lika mycket som han är ful har den varit bra. Vi har ju lyft massor med den här. Ja. Stenar, skrot, bilar. Men då gick ju en färdig faktiskt. Då sköt ju ett av de här 19-tumshjulen. Ja. Så det var inte... Men han orkade. Men då löste lastapaketet ut, så det skulle man ju släppa lite på. Mm. Jag tror inte att det kommer att bli interference med någonting, men jag tror det är bra mycket mer slack. Ja, absolut. Där. Den kommer kunna må bättre än förut. Ja, den här krokiga bulten, den är ju inte, den är ju rätt för tryckstången. Den har blivit lite glatt här uppe i bladet. Frågan om vi ska låta det vara. Det är inte så att det liksom kommer hända någonting direkt. Men... Skulle du vilja rikta den alltså, eller bara... Jag tänkte mest att jag gängar in den här. Ja. Och så såg jag av den, och så såg jag av den igen. Och så sparar vi ett hål och sätter en stripe. Vi sätter en, vad heter det? Spint. Ja. Då har vi ju gått förbi. Ja, ja. Mm. Problemet lite. Ja. Då har vi gjort den här sprinten. För att hur man än vrider och vänder så... Kanske inte behöver. Nej. Den där kommer jag aldrig att få ner. Jag vill, alltså det är ju inte seriösa sprintar här. Men jag vill inte ha... Alltså det ska vara en sprint till varje. Det ska inte vara att man springer runt och flyttar sprintar. Och det är så har det blivit nu. Man lånar ut sprintar, det får man aldrig tillbaka. Och sen blir det... Mm. Jag tror vi gör av den här. Ja. Vi såg graden här och borret hål den här.
en slipmaskin igen. Jag är inte pedant, det är ju jävligt gammal bok. Jag är inte pedant, men det ska vara lite ordning och reda. Jag tycker det är så jävla störigt med inte ordning och reda. Jag tror jag vill lägga en bricka, va? Ja. Jag har en massa guldiga brickor här. De får duga. Den var inte så vacker, men den kommer duga. Nu vill jag ha en sprint här. Den där lite. Det var lite väl stor, va? Jag tror den där skulle kunna lycka. Oj, god. Så. Det kommer duga. Det duger inte åt YouTube som brukar säga, men det duger på mig som ska fråga, men... Det räcker. Alltså, den... Jag tror inte vi ska bry oss om det där startförkymret. Jag tror det kommer härda sig själv med lite ny bränsle. Ja. Nu är han ju sur när ett kran har stått. Här är min stropp som jag alltid har med när jag lyft. Och min kedja har jag också hänger där bak. Vi ska kolla över lite grejer. Vi ska kolla över så allt funkar. Kan vi börja med att vrida på tändningen då. Då ser jag direkt att laddningslampan går inte längre. Då får vi... Där blinkar den. Där blinkar den. Mm. Och där blinkar den. Där blinkar den. Ja. Och där blinkar den. Och vi får bakåt. Ja, vi får bakåt. Ja, ja, vi får bakåt. Och vi har ju extrusrampen där som jag har satt dit i film också. Ja. Den är där. Jag kan tro att den här strömbiten kommer inte... Den gillar inte det vädret. Nej. Har vi framljus? Det har vi, två stycken. Mm. Och vi har ju, vi har ingen jävla halv på den här, nej. Vi gjorde aldrig det. Laddningslampan då. Vi hämtar min testlampa. Ja. Här har vi minus. Då ska vi se om vi har någon. Den här. Har vi där. Ja, den här är schysst den. Men lampan lyser inte. Den här kommer nog gå sönder. Ska vi ta den? Mm. Men det gör ingenting, då sätter vi bara dit någon annan lampa. Ja. Vilken är det? Jag har ett helt parkeringsljus. Nej, det är traktorgrävaren. Jag har den där stora blinkerslampan som sitter som laddlampa. Så den jävla missar man inte. Den är tydlig. Den är tydlig. Den här kommer nog typ glömmas, skulle jag tro. Asså. Den är väldigt, väldigt dålig. Har jag nyckeln på förresten? Måste jag då? Men här har väl ingen huvudström? Han är alltid så dyrt. Jo, den har ju en huvudström här. Oj, den där känner ju inte som att den funkar. Nu kanske vi har gjort en sån här Canon Worm senare. Uh-oh. Det vet ju du vad det betyder. Ja. Den där, den lyser som kronofostlampa fast jag har den här ur. Mm. Då har vi tennislåset, sitter där nere och allt har dragit i strumpat. Det var fint gjort av dem, men det har väldigt jobbigt nu. Ja. Ha, för det skulle man ju vilja haft nu. Men ska vi göra så här, ska vi göra en fuling? Ja. Då har vi den här på. Och sen provar vi att stoppa på voltmätaren och så startar vi. Mm. Så ser vi om den laddar. Ja. Nej, så får den här sitta på den. 12,89. Nu kommer jag prova att starta. Mm. Jag tror inte han går så lätt.
till laddningslampan nu. Ja. Vi har nog mer problem. Eller problem, men vi ska nog ta tag i den där och titta på laddningsrelät någon annan. Ja. För att den laddar lite mycket. Mm. Nu är han ju så sur så att han är ju liksom... Ja, det är ju blött på hela golvet där under. Ja. Nu startar han ju som man ju brukar göra. Ja, väldigt lätt. Är han för snålställd? Jag har ju snålställt dem på sommaren. Ja. Jag kanske måste fätta på dem där då. Så kan det vara. Ja. Skulle du säga att vi är i skick att tanka och prova och ploga? Ja, men det tycker jag. Det här är good enough. Det är mycket snö där ute, så... Blöt snö. Blöt snö dessutom. Och inga kätting. Mm. Så här är det. Det ska vi ta med oss vinna här, för det är många som har frågat mig om. Vi ska berätta lite om den här traktorn. Nu blir det ju kanske en blaha igen för er som har hört det här så många gånger. Jag ska ta och dra på laddan här bara, för Britta har ju aktat sig från laddan här. Men... Jag ska ta en historia så att ni vet. Traktorn har en helhydraulisk lastare. Allting är hemmabyggt, så ni behöver inte fråga vart man köper grejerna och hur det är byggt, för det vet inte jag mer att jag har sett det okulärt. Traktorn har ett helt eget hydraulsystem. Om du går runt. Mm. Så har den ett helt eget system, vilket börjar här. De har kopplat av hela bränsletanken. Och det här är hydraultank. Den går rakt ner från den sidetanken som går ner till en remdriven pump. Den drivs av fläktremmen. Det här är helt jäkla ultimat så länge det är torrt klimat ute. När det är fuktigt ute då vill remmen slira hur mycket man än spänner den. Jag kanske någon kommer sätta, jag har gjort men inte varit inget bra. Jag gjorde en sån här med mopeddrev, så jag skulle mopedkedja ut hit från vattenpumpen. Då slirar vattenpumpen istället. För man kommer inte ner runt veven med en kedja på grunden. Och så har de dragit det då med tryck till ventilpaket, allt är dragit med rör, det är väldigt snyggt gjort. Jag tänkte när jag köpte den här traktorn, den var ute ganska billigt. Man kan nästan säga att den gick inte då ens. Men när jag såg den, han sa på telefon, han visste vem jag var, du kommer tycka den här är rolig, så. Den här kommer du tycka jättekul. Ja, så jävla ful att kasta bort lastaren där, men den är jättebra. För det är helhydrauliskt allting, med ventilpaketet där. Sen har de dragit så spak nummer 3 som jag inte har något svart handtag på. Den går bak hit. Så den är dubbelverkande till att vrida plogen eller vrida, ha en tryckstång har jag också, en hydraulisk, en vanlig korv då. Men jag kan även fultippa med den. Om jag sätter tippkärran i en där, då kan jag tippa upp utan problem. Men när jag ska ner tippkärran, då går det ju sakta. Då brukar jag stänga av traktorn och smyga ner det. För då går det ju bakvägen, för då blir det dubbelverkande. Så egentligen ska man ha tippetag på den fjärde sliden som inte används och ha den som enkelverkande. Men det har funkat ganska bra, så jag har gjort så. Det är en bensingroll i grunden, en ganska nött sak, men den har ju varit väldigt snäll. Den har ju allting seriöst dragit för många år sedan. Den har elsystem, det provade vi nyss. Den har blinkers, den har ett fungerande släpvagnsuttag. De har verkligen gjort den här fin en gång i tiden, men de har inte brytt sig om hur den ser ut. Det finns skopa, jag har byggt enklare gafflar, det finns snabel. Det tror jag faktiskt jag byggde på YouTube, den här snabeln ja. Som också ser lite ja, här. Det gjorde du. Avgasröter, ja det finns nog film jag hämtar här också. Ja, jag tror det också. Mm. Det finns nog spellista på den tror jag. Ja, det gör jag. Du kan nog länka bara spellista. Jajamän. Och det var så här jag hämtade i stort sett. Vi satte på i någon film, lamporna satte vi på. Och det är ju en extrahusramp och så här billigare skit. Idag har jag ju en jävla massa arbetsbelysningar ligger och det hade varit bättre. För det där är 4 stycken 55 watt och det drar bara massa ström till ingen nytta. För de lyser ju i drenan när jag plogar i bettna. Det var ju bättre att de lyste liksom 2 meter framför skopan. Men det har funkat, tycker jag. Mm. Så där kanske vi kommer sätta några andra. Jag tog ju massa gamla trasor med dåliga reflektorer. Ja. Och så håller jag ju på morgon om här med, vet du, med kronfärg och grejer. Men ja, snålvärde. Så i stora drag så har den varit väldigt tillförlitlig. Det är lite läckage på motorn, ventilkåpan. Det ska jag ta någon gång när jag ställer ventilerna. Den har gått klockrent. Det har inte varit något strul. Jo, det var det. Det var jättemycket strul i början med de här tänddelarna jag köpte på ett ställe. Men de har jag bytt ut faktiskt. Så jag har köpt tänddelar från England nu och satt dit. Och då har det varit perfekt allting.
Det är väl det. Du har många som har mejlat som jag liksom har svarat lite kortfattat. Nu har de väl fått veta ungefär vad det här är för grolle. Och jag får ju då ett mejl i veckan. Den är inte till salu. Det är nog den traktorn. Nej, min 35a, den har de inte sett. Men kanske, jo, har de. Min 35a är kär. Den har jag haft en jävligt många år. Men den här kommer jag inte sälja. Alltså, den här kommer, oh, vad som än händer. Den är så jävla frän. Och den är skitbra när vi lyfter pallar och vi lyfter... Ja. Stenar och vi... Och den väger ingenting. Den väger 1300 kilo om man inte har plogen på. Så jag kan köra den på sprinter utan problem. Ja. Och kan åka och göra lite fix och don åt min mor och far. Och, om de nu skulle behöva hjälp med det. Jag tror att jag har varit där och kört. Nej, det var nog en annan. Jag byggde faktiskt en innan. Den kan jag dra snabbt. Jag byggde... Nu blir det storyt här med. Det gör inget. Det är okay. Jag byggde en sån här innan. En kille som... Den har varit lättare bekant. Han var skittrevlig och köpte den. Jag hade precis flyttat hit, det var helt envuxet allting. Jag tog en lastartraktor, köpte en grolle uppe i det han Lennart, i dansbandet Lennarts var. Lende gubben ögon. Fällingsbro. Där köpte jag en grolle som inte drev. Hem, kastade ut drivaxeln, bytte drivaxel för det var det som var felet. Den hade en jättefin bergsjölastare med trimafäste, men den var mekanisk. Så jag tog en lyftkolv från en gammal bakoverlyft. Och ett ventilpaket från en truck. Och så gjorde jag ordning där och drog det till traktorn. Och så jag var ju tvungen att ha koppling. Den här blir ju kopplingsoberoende nu med den här. Men skitsamma. Köpte ett gammalt truckstativ skrotat på en skrot. Och skar ner och tog gafflarna. Gjorde ett jättefint traktor. Målade den i någon grå, mörkgrå. Jättemörkgrå. För jag tycker den här ljusa gråen är så ful. Så jag målade den väldigt mörk. Körde med den i många år. Fick för mig. Sen uppgraderade jag den till en 35a. Som jag för övrigt har kvar men inte lastade på. Och då var den över tyckte jag, så då såldes den upp till Uppsala. Och han var så glad för den där traktorn. Han var så nöjd och det var så kul att han var så glad för den. Men det sen brann ju hans garage ner och traktorn stod inne. Så den traktorn lever inte då. Sorgligt. Det var synd. Så det var en grolle som gick till himlen och det var lite synd för det var även hans fina Formondeo gick också till himlen. Så det var jättetråkigt för honom. Det var en tragedi och jag tyckte verkligen synd för han gillade så mycket sin grolle. Han skickade bild så här. Det är inte många som gör när han köpte det. Han skickade bild ett halvår senare. Han satte snökäppar med barnet. Ja, för den gick väldigt bra. Det var en bra traktor. Nu har jag faktiskt bladdat klart. Mm. Ska det bli någon snöröjning? Ja, det måste bli det. Nu ska jag stänga av värmen och sen ska vi öppna upp och så syns vi där ute ska vi se om vi kan ploga. Det är ju blöt snö, det kanske går jättedåligt, men vi ska prova. Ska vi se då? Mm. Sa blinda Sara till det var kört. Eld i berget!
Var gummor. Då var det klart. Tror du fick med något på film? Ja, någonting tror jag fastnade. Nej, men det funkar ju. Den är ju snäll den här liksom. Ja. Men han tuffar ju lite och är ju lite... Ja, den ska få sin ultraljudstvätt. Jag hade ju inte ultraljudstvätt ändå, nej. Så den ska få sin sån nu, men nu ska den få gå med en tank ren bensin och sen en ren bensin och inte det här gamla kok ihop. Jag vet ju inte ens om det var fotogen eller vad det var. Men den gick på det. Mm. Men han luktar ju, men det gör han inte nu, så att det här blir bättre. Ja, som ni ser, det funkar utan kedjor, man kan putta lite, lastan går sakta, det spelar ingen roll hur mycket jag varvar, det går lika sakta i alla fall. Två funktioner om man kör med gafflar, ja, två funktioner om man kör med skopa så här och hålla på, nej, den är för klen för det. Alltså inte för klen och orka, men det är för lite flöde i pumpen. Men har en gafflar där som går sakta som satan, då kan man göra det. Det är väl det vi har att säga om det här. Ja. Nu fick alla som har önskat en snöplogning, så det kanske blir flera, men ja, så var det. Tack för att ni tittade. Hoppas ni tyckte det var kul. Nu har vi plogat. Vi plogar inte mer på gården, det brukar jag göra. Men det är ingen kärle, så det kommer bara bli... Och det ska regna imorgon. Så vi låter det vara så. Nu kommer i alla fall grannen hem. Hejdå! Ja, ja, då var den filmen slut. Tack för att du tittade. Hoppas du gillar den. Gilla, dela och prenumerera dina vänner. Så kan vi göra fler filmer. Jag drar på nästa jobb. Adjö!